Det vi verkligen eftersträvar. Och just haninge.se, där de utlyser de här arbetena, de skulle utföras förra året. Där är det fotograferat, det här dubbla björken, innan den har skurits ut. För det var uppenbart. Det jag sett i alltså, nu är ju bara tallar. Ja. Så det är kanske så att de ändå har då på något sätt tagit till sig det ni har pratat om. Vi har inte, de har inte ens anställt än folk. Och vi har ju bett att få sköta det här arbetet. För vi har också i vår förening människor som är skogsfällningskunniga och erfarna. Men vi får inte riktigt till det. Och vi är oroliga att det kommer hända saker. Och framförallt också att vi inte blir respekterade. Det är det enda stället där vi har vårt tempel, men ingen tar oss på allvar. Det känns som ett... Det här blir ju en kombination. Det här får ju inte vara att det finns en plats, utan det måste ju vara en plats för alla. Nej, men det är ju plats för alla. Ja, jag menar det. Det ska ju inte vara så att det är liksom... Att det styrs från någonting, utan det måste ju i så fall vara en plats där alla kan känna en trygghet och vara på och verka på. Ja, men det är precis det ska göras. Men det ska inte glömmas att hedningar är det här Sveriges urfolk. Och att de har med makt och våld styrts bort från sina heliga platser. På det här platsen där mormonkyrkan står nu där bredvid. Där fanns ju hednisk tempel. Och likväl på borgen här i Jordbro där kristna kyrkan står. Så det blir ju inte alls så att alla får plats. Det är någon slags ockupation som romersk rätt har bedrivit. Och det är en stor viktig fråga som vi diskuterar med dig nu. Ja, men tack så jättemycket att du tog dig tid. Och Agneta är i alla fall den som konkret har ärendet. Ja. Hon har hand om all situationvård så att säga från vår sida. Och hon är inte där nu, eller? Jo, men hon sitter i något möte tror jag för tillfället. Ja, okej. Okay. Men jag tror att hon finns här idag i alla fall. Hon ja. Sitter i en uppe här nu så ja. Är hon säkert. Ja. Och jag vet att hon håller på att jaga Anna Rutt just i det här ärendet med avverkningen och så, för hon vill höra lite mer kring det. Ja, men att, kommer du ha möjlighet att växla några ord med henne? Jag kan göra det när hon kommer. Tack så jättemycket. Och du var Sofia Andersson, eller hur? Sofia Andersson, precis. Sofia med F eller PH? S, ja, Sofia med F. Tack så jättemycket Sofia. Som det låter. Med två S, ja. Tack så jättemycket Sofia och må gudarna vara med oss. Hej, hej. Hej.